man undrar ju vad som händer på Orelund idag. Om det är en indisk kör eller... Då var vi igång med axgångsgivan här, tredje givan i Grevlunda. Och vi har ju fått gjort en styrfil för att lägga ut en varierad giva. Och i det här fältet så har vi ju en sortblandning. Så det är Pondus, Terrens och det är... Jag glömde den tredje sista. Jag har precis blandat gödning till våra äpple och päron. Och imorgon är det dags att blanda till våra jordgubbar igen. Nu är det ju varmare väder så då går det med gödning. Förbereder vi. Ställer alla träd i vattenbad. Våra tåg. Så det blir kanon. Lite galet. Nu går gänget i körsbärsodlingen här och ska skrämma ut fåglarna. Så vi får se hur det kommer att gå här. Sen stänger vi. Nu har ju också körsbären börjat skifta färg. Tyvärr en del frostskador i år. Men man ska vara rädd om den lilla skörd som vi har. Stora dagen har kommit. Nu ska de här rackarna i backen. En liten genomgång nu av gänget hur vi ska göra. Alla bambupinnar som är markerade med vitt har vi pollineringsträd. Och resten är då röda roma eller amorosa. Vi sätter ner träden i fåran här. Och sen kommer vi köra och fylla över jorden med den maskinen. Första träden i backen. Bara 8500 kvar. Nu går jag ut i den avdelningen som Ann-Kristin var och tittade när hon var här i våras. Och vi pratade om regalis. Det blev kört 2 gånger regalis här. Och det är ju när de nya årsskotten börjar växa som man kör den första sprutningen. Och sen en 10-14 dagar senare kör en gång till. Och man kan ju se, speciellt på rubinola, att det är ju mycket tätare mellan noderna. Och att det har gett effekt. Denna kommer ju bli en bra 2-åring till nästa år. Det man vill undvika är ju att de här årsskotten ska växa för långt. Och att de ska bli kraftigare. Till nästa år så klipper man in den här. Och då är det en bra gren som kan bära frukt. God morgon där hemma. I tv-sofforna. Idag är jag och Astrid igång och gör gazpacho. Den går som bara den nu på sommaren. Och det som är bra nu. Det blir ju inget svinn för på våra krokiga gurkor och... knasiga tomater. Det är det vi kan göra gazpacho på. Vi kör på. Det gör vi. Ha det! Hej då! Nu är också 3000 av våra träd planterade och vi har cirka 5500 kvar här att sätta. Det har gått jättebra och träden är jättefina. Komiskt att vi inte fick med filmen ifrån förra veckan när Emma och Ann-Kristin var hos oss i Gärsnäs och vi diskuterade blombehandlingen i veten.
Vi kunde i alla fall hitta lite septoria, vi kunde hitta lite mjöldagg och blev rekommenderat att vi skulle köra en blombehandling. Så vi har kört ut produkten Balaya på vår vete och vi la dosen 0,75. Nu hoppas vi på att alla insatserna är rätt här och att vi håller flaggbladet fint och grönt. Så hoppas vi på en fin skörd 2025. Gänget plockar ju jordgubbar varje morgon här och det är fullt ös i gårdsbutiken nu. Turisterna vallfärdar hit för att köpa våra produkter men också andra lokala producenters produkter. Gänget ute i odlingen håller på att sätta läplanteringen. Vi kommer att plantera en lähäck som blir att skilja mellan den avdelningen och den nya avdelningen. Tack för att ni tittade. Glöm inte prenumerera på kanalen för ni vill inte missa nästa avsnitt när vi är igång med skörden. Vi ses!